Hejsan allihopa och hjärtligt välkomna ska ni vara till Filmhuset. Jonas Pedersen Hardebrandt heter jag och jag ska ha fått äran att få leda det här samtalet, Filmrummet, idag. Tidigare år så gjorde våra samtal, eller våra gäster någonting i nästan historiskt med att bli nominerade till Oscar för andra året i rad. För att vara svensk film är det helt historiskt. Ingrid Bergman var nominerad 2 gånger i rad tidigare, men för att vara för svensk film så är det helt fantastiskt. Vi är otroligt glada att ha dem här. Vi börjar med en film. Det här är Eva von Bahr och Love Larsson. Men jag kan ändå säga grattis till nomineringen igen för den här Oscar. Funkar det mycket? Ja. Ja, toppen, toppen. Det här var ju för sig för 2 år sedan egentligen. Ja, det var. Och sen efter det så var det Ove. Vi kommer ju prata såklart om de Oscars nomineringarna av de här filmerna senare. Men det började ju inte riktigt där, utan man har ju ett ganska så hårt arbete tidigare. Jag tänkte jag läser upp några titlar som ni har varit involverade under årens lopp och sen så kanske vi gör lite nedslag i dem senare. Eftersom ni nu jobbat tillsammans så tänkte jag att jag tar titlar som ni har varit involverade i enskilt men också i par. Men Lust och Fägring Stor, Skyfall, Midnatt Sol, Kung Fury, Monica Zeta, 100-åringen, 101-åringen, Män som hatar kvinnor, The Go with the Dragon Tattoo, Järngänget, Skenbart, Frostbiten. Det finns en väldigt lång lista av titlar som jag var med i, och självklart Ove då, som jag sa. Men hur började det? Ni får nog svara var för sig, men hur började det för er med att intressera för det här? Jag läste en tidningsartikel om en maskör som jobbade på långfilm. Och då skulle jag börja läsa ekonomisk historia i Lund. Och då så kände jag så, jag vet inte, ekonomi, sådär. Jag tror jag ska bli maskör istället. Och sen gick jag upp i köket och annonserade att jag inte skulle läsa ekonomi, utan att jag skulle bli maskör och jobba med långfilm. Jag hade ingen aning om vad man gjorde då, men jag tyckte bara så, det låter toppen. Så det är det jag ska bli. Och sen blev jag det helt enkelt. Jag hade jag fick en lärlingsplats på Sveriges Television, så jag var där i 4 år och blev maskör och förutmakare. Och på den tiden så gjorde man otroligt mycket dramaproduktion på SVT, och framförallt på SVT i Malmö. Så var man där och åkte ut på plats och lärde sig hur det gick till att jobba på film. Vem var den här artikeln om som du läste? Det var om en maskör som hette Kai Grönberg som hade gjort de där rumpenissarna. Och då hade han gjort någon sminkning på, jag kommer inte ihåg, någon zombie eller något sånt. Och så tittar man i artikeln och så tänker man så, gud, det här kan ju vara skitkul. Så, och sen blev det så. Jag vet inte riktigt. Alltså jag började från Umeå. Och gjorde en kortfilm med kompisar. Från när jag var 11, 12 kanske. Så gjorde vi allt. Alla gjorde liksom allt möjligt. Tur som var fota, regissera, spelmanus och så vidare. Sen följde folk in i liksom mer fack. Och jag började göra effekter. Mycket. Då på den tiden så var det inte, behövde man inte polistillstånd för att beställa pyroteknik i Sverige. Utan det räckte med att man var 18, och det kunde man, när man beställde så kunde man säga i telefonen att är 18? Ja. Så fick man sin kit upp till Umeå till en 13-åring.
Var det mer effektsminkning som du började med då? Nej, jag började med effekter i all, alltså, allt möjligt. Liksom, gjorde kroppsträffar, skibbar, sprängde bilar, sprängde huvuden och så. Då blev det liksom mer och mer sminkgrejen. Och sen fanns det små teatergrupper uppe och så alla liksom jobbade runt på olika små platser. Fick jag börja smink på olika amatörteatergrupper och sen blev det mer. För när man tittar i historik eller det som så som jag arbetat så finns det ju flera olika titlar eller vad man ska säga. Det finns ju makeup designer, det finns makeup artist, det finns special makeup artist, det finns special effects makeup, det finns flera olika bitar. Jag tänker att vi kan försöka sortera ut vad är vad, eller vad ingår i de olika bitarna, för att makeup designer är högst, men hur fungerar det? Men jag tror också att det beror lite grann på var, i vilket land titeln ska liksom placeras på något sätt, för att i Sverige så är man ju maskör. Och sen har det liksom utvecklats, så nu så är man liksom maskdesigner, men jag tror att det kommer liksom från USA egentligen. Så att makeup designer i USA är liksom den högsta positionen som man kan ha i hierarkin, men där är det ju också otroligt uppdelat. Man gör liksom en liten grej, man får till exempel inte göra både hår och smink i Sverige. Alltså, vi måste ju göra allting här. Alltså, här måste man tillverka peruker och sminka in skador och kunna lite om skönsmink. Alltså, det är ju liksom, här måste man vara lite mer, alltså, bredare än vad man behöver vara i USA. Så jag tror att de olika titlarna kommer lite, är influerade. Det kommer influenser från USA helt enkelt. Men alltså, special effect makeup är ju mer sånt här som vi har gjort nu, eller som vi har gjort på Obo 100-åringen. Och makeup design, då är det ju alltihopa. Det är liksom håret, det är sminket, det är liksom hela grejen. Inklusive kanske också designa just lösdelssminkningarna. Men det är alltså anledningen på de olika titlarna är nog snarare att folk inte vet vad det är. Yeah. Alltså det har bara kommit eftersom, om man har jobbat på någon film så står det, ibland står det bara special effects fast du har gjort en näsa. Och sen kan det stå något annat. Yeah. Nu försöker vi styra det där lite mer. Men om ni fick benämna er själva när ni presenterar vad ni arbetar med, vad säger ni att ni gör då? Nej, men jag skulle säga att vi är liksom makeup designers, för att vi försöker ju ta hela jobb. Alltså vi har ju gjort hela Ove, vi har gjort hela 100-åringen, där vi inte bara har sminkat Robert Gustafsson, utan vi har också bestämt hur alla andra karaktärer ska se ut. Men självklart, när jobben blir så stora så blir det ju svårt, och det blir liksom svårt att kunna, man kan inte göra allting, så att då plockar vi ju in anställda som hjälper oss att göra det som vi har hittat på, så att säga. Men vi har ju liksom kontroll över helheten på hela filmen, vilket är ganska skönt. För att, ja, men som till exempel 100-åringen, så var det ju, det var ju ett problem att man hade en gubbe i massa lösdelar som var jättetungt sminkad bredvid vanliga skådespelare. Men då kunde vi, som vi gjorde med Julius, den karaktären, så sminkade vi honom som att han var en lösdelssminkning bredvid, för att de skulle funka bättre i bild bredvid varandra. Tillsammans, ja. Även fast han ser helt vanlig ut, så är båda jättetungt sminkade. Nu visas det ju lite bilder här bak. Vet inte, är det några bilder som är med som är på personer som ni har sminkat som inte är med lösdelssminkning? Det är liksom en superexpertis. Det får man ju ändå säga. Det är liksom det som är så. Men man börjar ju förstås inte att ha helhetsgrepp om alltihopa i en film. När var första gången som någon som ni liksom fick ha det gemensamt, ha helhets? Men tillsammans, ja, men vi gjorde till exempel Himlen är oskyldigt blå. Engelska Wallander tror vi. Engelska Wallander gjorde vi nog först tillsammans. Ja. Och då var det ju, där var ju inte lösdelssminkningar i denna bemärkelse, men där var lite så, det var några dockor, det var några armar, det var lite likdelar samtidigt som vi gjorde alla
lyssnarna. För det var ju ändå så att ni jobbade på varsitt håll från början. Och sen efter det så jobbar ni på någon gemensam film där ni också då fattade att ni ville jobba tillsammans, så att säga. Berätta om när ni jobbade med AM. Mm. Alltså det var ju då den Sveriges absolut i särklass dyraste och största långfilm. Det kommer nog aldrig hända igen, tror jag. Det var ju också ett otroligt stort och svårt jobb, för att man hade aldrig gjort någonting som var så stort, och man bara kände, åh herregud, hur ska det här gå? Så att då, och då plockade jag fick det jobbet och plockade ju då in en massa anställda, och då kom Lobe med där. Och där var ju också mycket saker, man skulle göra slag och man skulle göra riddare och det var hästar och alla skulle vara smutsiga och så att då gjorde Lube mycket av de lösdelsgrejerna som vi hade med där. Så att det var så vi träffades. Jag blev intagen för att vara med Marokko-biten i början, ja. Egentligen. För att det behövdes någon som, var, som kunde hitta på saker lite grann under, alltså på plats i Marokko. Så blev jag kvar och gjorde de vanliga skådespelarna också. Och där var du makeup designer och du var makeup artist. Kan man väl säga då. Eller, det jag ville leda till, det var ju att det också ledde till att ni faktiskt hittade varandra, ja. Och var intresserade för att jobba tillsammans och leva tillsammans sen också. Och sen efter det så har ni ju jobbat på olika produktioner, men vad är den största grejen som ni har, eller med mest antal personer som har arbetat i ett department? Det tror jag faktiskt att det var. Och jag tror alltså det var ju otroligt stort och häftigt och härligt på alla sätt och vis. Liksom. Men det var ju absolut, jag tror att vid några tillfällen så var vi säkert 30 pass som jobbade. Så vi var jättemånga. Men det var ju en chock för alla inblandade. Ja. Alltså den det var en chock för hela filmsverige. Också att vi började så himla liksom, hårt att åka till Marokko och använda oss av ett brittiskt servicebolag som jobbade med ett marokkanskt servicebolag tillsammans på något vis. Och de hade gjort massa stora filmer, liksom Kingdom of Heaven och sånt där. Så när svenska kom ner och sa, vi kanske inte behöver trailers, utan vi kanske kan. Då sa ju hon, den där tanten, vad fan sa hon till Henrik, som jag bara, it's not fucking rocket science, Henrik, it's common sense. Och sen var det bara, då hade man liksom tryckt på den knappen, så var det bara, kom det liksom trailerpark, så det var ju större. Nej, det var liksom som en cirkus, och så kom man in i den där sminktrailern. Jag hade aldrig sett något liknande. Man öppnade dörren och så var det sådär 7 sminkplatser och tvättställ. Och det var mer, för att grejen var att det här var en större trailerpark än vad vi hade på Skyphone. Jaja, alltså det var liksom, så man bara, där var det sjukaste jag har varit med om. Och sen var det också, då gjorde vi, jag tror vi gjorde 400 eller 500 statister som skulle liksom komma på hästar och rida ner över den där bergskammen i öknen. Och alltså, så tänkte man så, 400, nej, alltså vi gör alla statisterna, ni behöver inte ens tänka på det. Och då var det liksom tält som riggades upp där det var hur många människor som helst som bara sminkade, och så hade vi hade sytt nylon, för de skulle ha, saracenerna skulle ha turbaner och så skulle de ha lite hår i nacken, och då hade vi köpt nylonstrumpor, och så satt vi alla och sydde i sådär träss i nylonstrumporna, och sen lindade man turbanen ovanpå så de skulle ha hår i nacken. Och sen den dagen när vi skulle ut och filma det där, så stod vi fick stå på avstånd för det var så många hästar. Och sen när de kom ridande ner över den där bergskammen, så tänkte man så, ah, men alltså, det här var det värsta jag har varit med om. Jag har aldrig varit med om något liknande. Och då kände man också så, nej men gud, jag är en del av det här. Då kände man, det är därför jag gör detta. För att det här är så sjukt mäktigt. Och här, nu rider de ner där allihopa med nylonstrumporna och pressen. Mäktigt. Och man blev ju bortskämd där. Sen blir är man ju lite jobbig på alla andra produktioner efter det. Kommer det inte en trailerpark liksom. Så man bara, eller hur? 17 lastbilar, så tycker man, vad är det här?
Men ja, för vi träffades innan vi har innan vi var här, och så har vi pratat och frågat, så när känner man att man verkligen, nu är jag en makeup designer, nu kan alla se mig som det. Var det i och med den här och var så stor produktion, eller hände det liksom tidigare där man känner att det här är verkligen liksom så här, nu är jag sett, det här är vad jag kommer att göra resten av mitt liv? Jag vet inte. Jag tror aldrig att man känner sig, jag tror liksom aldrig att man känner sig, nu kan jag det här liksom. Alltså det gör man aldrig, det kommer man aldrig göra. För jag tror att den dagen man känner, nej men nu kan jag det här, jag är en mästare, då tror jag att man ska packa upp sina grejer och lägga av. För varje jobb innebär en ny utmaning, och det är också det som liksom driver en vidare. Så jag tror aldrig man får den känslan. Det spelar ingen roll hur många, man känner sig alltid fast liksom man lite. Man känner ju också, alltså man har ju ett, man får ju en yrkesidentitet, tror jag. Efter ett tag så känner man ju att man är maskör. Ja, det kanske man gör. Eller jag vet. men det gör man väl. Men även att, alltså, man blir också, man kommer till en punkt, vi har ju kommit till en punkt när man känner att det är ju det här vi jobbar med. Vi kan inte göra så mycket annat. Och skiter i sig totalt. Så kan man inget annat. Hur var det när ni bestämde er för att ni skulle fortsätta jobba tillsammans? För att Arn var första gången. Och sen så hittade ni varandra även privat. Men även hur liksom gick det vidare till att bli ett... Jag tror att det liksom bara hände av sig själv. Jag tror aldrig att vi liksom har tänkt den tanken. Vi kompletterar ju varandra otroligt bra. Vi har liksom olika... Love är bra på många saker och jag är bra på några grejer. Det lät inte bra. Du är också bra på många saker. Men jag tror att de kunskaperna vi har kompletterar varandra så himla bra. Och vi kan också kritisera varandra. Vi lever ju med det här. Vi gör inget annat. Vi kan inget annat. Det här är vår vardag liksom. Så att varje dag, vi slutar heller aldrig att jobba. Utan vi håller på hela tiden. Vi har aldrig semester. Vi har inget liv. Det är det här vi gör. Ja, för du sa att ni tittar extremt mycket på annan film. Var hittar man inspiration till nya saker? Gör ni det tillsammans, var för sig? Eller? Men det beror på vad man ska göra. Liksom, om vi gör något som är i en speciell genre, försöker man se allt som har gjorts i den här genren och se vad som är bra, vad som var mindre bra. Så här ska vi inte göra, och så vidare. Och samma sak om man ska göra, ja, men, som 100-åringen, tittar man på jättemycket annat som hade gjorts och såg, eller främst vad man tyckte var dåligt faktiskt. Sen, ja, men det, jag tror jag också att det är en viktig grej att man liksom tittar på andra filmer. Jag tycker också att det är viktigt att plocka saker ur verkligheten för att man hittar. Så det kan vara en utställning man var på för 2 år sedan där man såg någon uppsättning på något hår eller alltså, som man sen tar med sig, som man har någonstans, och så helt plötsligt när man ska göra någonting så kan man bara, nej men kommer du ihåg, det såg vi ju där och där, ja skitbra, alltså det är liksom så att man plockar ju influenser från verkligheten. Men jag tror också att det är bra om man ska göra till exempel 1700-tal, så tar man ju allt som är gjort på den epoken, tittar igenom allting, och just det där att, men det här tyckte inte jag funkar så bra, eller det här funkar skitbra. Och så plockar man ju små grejer och gör det till sin egen. Men jag tror inte att bara att man hämtar influenser från andra filmer eller ska titta på vad andra människor... Alltså verkligen inte. Nej. Alltså, men jag tror snarare det att man tittar på saker som inte funkar. Ja, men det gör man ju lite också. Alltså. Men ni har ju en studio, eller en ateljé. Mm. Kanske man kallar det för stället. Där ni sitter ni ibland, har ni tid någon gång att sitta och leka lite grann och kolla det här skulle passa bra till det här, eller är det liksom strictly work som det blir att man sitter och gör vissa? Nej, alltså jag tror inte, jag tror att det är sånt som vi gör på kvällarna. Alltså jag tror det är sånt som man liksom diskuterar kanske medan man lagar maten, eller alltså det är liksom
det är då vi gör sådana saker. När man är på jobbet så är det oftast så att då måste, det är någonting som ska levereras, det är någon som ska hämta någonting. Det är mycket sådana saker som händer där. Jag tror det mesta kreativa händer faktiskt hemma. Sen är vi rätt bra, måste jag säga, på att vara på jobbet inte så länge. Nej. Men det är liksom 9-5 ungefär. Ibland till och med förut har vi kört 8-4. Det är väldigt kort tid om man jämför med andra ställen. Om man tittar utomlands så jobbar folk ofta i sådana, i sin workshop kanske 12-16 timmar per dag. Och vi jobbar aldrig dygnet runt dagen innan deadline. För vi försöker hela tiden ha det liksom rätt uppstyrt i början. Det är bättre att resa några helger långt innan. Så att man vet att man kan softa lite fram till slutet. Och då menar du hantverksarbetet? Ja. Eftersom ni jobbar 24-7. Ja, alltid. Sen jobbar vi hemma så, pratar och diskuterar. Exakt. Jag tänker att vi ska titta på ett klipp som är från den filmen som ni vann Guldbagge för senast, som är för Jätten, och där gjorde ni, berätta vad ni gjorde på med i den filmen. Alltså vi gjorde ju inte vanligt, och det är då, det som står där, ja. Vi gjorde ju inte vanligt smink på den filmen, vi gjorde bara den karaktären. Och är det bättre du berättar vad han har an. Jag kommer knappt ihåg. Knappt jag heller. Jag tror inte alla delar är där faktiskt. Men, och så har han en hals från 100-åringen. Men vi gjorde en skådespelare som heter Christian. Som han är 1,50 lång och har grav skolios. Så han har rätt mycket problem med att ta sig fram och röra sig så. Så vi försökte göra saker lätt, även om det är ganska tunga, mycket smink kan man på sig. Så vi gjorde en större delen av liksom, volymen på hans huvud och gjorde i skumgummi. Som han gjuter. Och sen har han en silikon framdel. Och sen har han lite mindre delar som överlappar läppar och så. Det var en ganska snabb sminkning ändå. 2,5 timme. Fast det var också anpassat utifrån att han hade, alltså det var svårt. Han var ju liksom ingen skådis i den bemärkelsen. Och så hade han också så mycket problem och svårt att andas och så skulle vi ha honom så länge. Så att sminkningen är ju lite anpassad utifrån vad han mäktade med. Ska vi ta och se klippet där vi får se sminkningen? Det som vi såg här också, och även det som vi såg med klippet från 100-åringen, det är ju liksom ett ganska så typiskt exempel hur man visar upp ett make-up design-arbete, eller hur? Och det första klippet som vi såg med 100-åringen var också det som ni visade upp i USA när ni var där och tävlade på Oscar, eller hur? När de presenterade nomineringar på själva Oscarsgalan som gick den i bakgrunden. Ja. Så det är lite, men det finns säkert som man kan säga det här nästan i realtid om man vill också. Ja, fast alltså Roberts sminkning tog ju ändå 4,5 timme. Så att det tar ju sin lilla tid. Och det är väl därför som man också filmade så att det går så snabbt. För att ingen skulle riktigt orka och sitta och höra på oss när vi står där i 4,5 timme. Nej, det händer inte så mycket heller. Nej. Det känns ju inte som att det händer någonting. Om man tittar på det i realtid. Det går väldigt fort för oss kan jag säga. 4,5 timme känns ju typ så. Så det är ungefär så som det går. Är ni tysta eller pratar ni ihop? Gör du det, gör jag det? Eller är det bara att ni bara flyter in i varandra när ni gör arbetet? Vi pratar inte. Nej, vi pratar inte. Vi behöver inte prata. Det bara går av sig själv liksom.
Ja, jag tror också det är någonting, det är en del av själva finessen. Alltså, fast man kan också, ibland så vet jag att vi tänker samma sak. För att det kan vara så att man kanske sätter, det är någonting som man bara känner så att det här blir inte optimalt. Eller så kan man stå och tänka så att det här kommer aldrig att gå. Och så tänker man så att det här blir skitjobbigt om vi ska vara klara om 45 minuter. Och det här kommer att se helt bedrövligt ut. Så tänker man liksom alltid. Man tänker liksom alltid, det här kommer aldrig gå. Nej, det här var det sista jag gjorde. Det här går inte. Och så tror jag att vi tänker båda två. Och sen så bara skriver man liksom till det på slutet. Brukar ni tänka så båda två? Jo. Det är jag som tänker det bara. Nej, jag tänker inte så mycket på det. Då skulle jag inte orka. Men du orkar ju uppenbarligen. Men ja. Sen pratar vi ju med den vi sminkar ganska mycket. Beror på, alltså ibland känner man ju folk, alltså en del vill ju inte prata överhuvudtaget. Men det känner man av ganska fort. Och en del pratar jättemycket. Han vill inte prata. Han med. Han somnade. Det var en rysk skådespelare och han somnade. Så fort han satt sig ner så somnade han. Och så var han så otroligt stor. Och lite framtung. Och lite framtung. Så han satt så här. Han tippade liksom över. Och då fick jag stå. Jag fick stå så och hålla upp hans huvud. Medan Love försökte limma delarna. Och sen till slut så sa jag så. Nej men alltså vet du vad. Och då kunde vi prata. Och han märkte inte det överhuvudtaget. Så sa jag vet du vad. Vi får gå och hämta någon slags assistent eller något. För det här tar för lång tid så att vi kan sminka båda två. För jag fick bara stå så. Och hålla upp honom. Och bara luta sig. Och så hela sminkningen. Lite som ansiktsmassage kanske. Ja, jag vet inte. Han bara... De här bitarna som ni har, som ni gjorde då jättemed till exempel. Kan man, hur många gånger återanvänder man bitarna? Går det eller hur, när är de färdiga? Efter en dag. Alltså man, kan bara, man måste ha nya delar varje dag. Bakhuvudet, där använder vi flera gånger. Och sen, men just silikondelarna måste man ha nya varje dag. Så det blir otroligt mycket när man ska liksom, om man gör som Roberts, hade ju jättemånga delar, Roberts sminkning, och då måste man liksom, det blir enorma mängder delar som måste tillverkas. Och då är det ju ganska så lång förberedelsetid inför liksom själva sminkningen. Hur lång tid hade ni på er att förbereda er inför 100-åringen till exempel? Där ni gjorde ju väldigt många, här uppe till höger kan man ju säga att ni gjorde ju Robert 8 gånger där som olika personer. Alltså det var liksom så otroligt många, det var så otroligt många delar och så otroligt många stadier så att man kunde inte, till slut så var det så, okej, idag ska vi göra stadie 2. Jag kommer inte ihåg vad det var. Kommer du ihåg vad det var? Alltså, jag bara, vänta nu här, då hade han kinder och så fick man bara, alltså det var kartongvis med lösdelar. Men preppen på det där, först gjorde vi en provsminkning på Robert. Och det, hur långt tycker ni det har varit innan? Det var ganska långt innan. Då hade vi inte... Den fick vi inte så lång tid på oss att göra. Här, utan vi hade egentligen 2 månader på oss att göra. Så var jag i London på Skyfall. Så ringde de och sa, Robert kan bara om en vecka. Då hade vi bara gjutit av honom. Bara, så flög hem och sen skulpterade vi hela den sminkningen på natten när jag kom hem. Och sen göt vi ut allting och så gjorde vi provet. Det blev ganska dåligt. Ja, det blev så jättebra. Det var också, alltså, det tog jättelång tid att sminka in det och vi hade liksom inte riktigt koll. Och sen skulle vi ut och filma på Skansen och så gjorde vi det där. Och sen var det helt tyst. Alltså, så tänkte man så, men Felix kanske ringer och säger... Men det här blev bra, eller vi vill göra så här eller så. Men ingen ringde, det var helt tyst. Och mamma tänkte, men det här kan inte bli så himla bra. Men sen gjorde vi om allting. Och så ja, men sen, de var ju, vi fick ju redan så här, på, ingen av oss använde Twitter. Men vi hörde på någon som hade sett Felix Twitter att det blev jättebra. Så det var ju toppen. Så insåg jag att ja, okej, vi fick väl det här jobbet. Så gjorde vi om allting. Vi gjorde det på rätt sätt. Mm. Men innan det gjorde vi hela början av filmen, eller alla flashback och historiska bitarna.
innan vi gjorde honom så gammal. Precis, så att vi gjorde liksom alla de andra stadierna, åkte vi till Budapest och filmade och sen gjorde vi ett uppehåll och sen så filmade vi resten av filmen. Men det hade vi inte så himla lång prepp, jag tror en månad vi hade. På det där, ja. Ja. Och göra alla dem upp till att han var 100 år. Och alla andra karaktärerna som också åldrades i filmen. För här till vänster så ser man ju Rolf Lassgård kan man säga. För när jag var i ateljé så var det ju några olika personer som var där fast i den formen. Hur kan ni berätta hur ni gör när ni gör de här lösbitarna? Avgjutningen menar jag också. Man börjar med att gjuta av en skådespelare och så får man ut en kopia av den i valfritt material. Och sen på den så skulpterar oftast jag, ibland av en annan, men upp hur karaktären ska se ut. Och när vi har den personen i lera så bryter man ner den i mindre bitar. Som ni ser, alla de här små grejerna så gör man ljudformer så att man delar upp den. Men det blir inte en hel mask som man har på sig, utan man delar upp det utifrån hur vi planerar att vi ska göra sminkningen. 100-åringen var i 10 delar. Och sen får man då forma det lite lättare att gjuta ut när det är i det mindre formatet också. Så vi hade liksom hals, nacke, kinder, överläpp, haka, underläpp, näsa, huvud, del, öron. Ja. Och sen när man har kommit till den punkten, det tar ganska lång tid att skulptera upp det först och sen bryta ner delarna och sen göra formen på det. Då kan man börja massproducera liksom alla delar till inspelningen. Och sen när vi har gjutit ut ett set så målar vi upp det och sätts hår i det om det behövs. Så att göra ett set efter den här förproduktionen kanske tar mellan 1-3 dagar beroende på hur avancerad sminkning det är. 100-åringen tog 3 dagar kanske. För 3 personer? För 3 personer. Och sen sminkas det på i 4,5 timmar och sen slänger man på det. Det är deprimerande. Men det blir bra. Ja. Det är värt det. Så det vet man inte. Det där var verkligen ett sånt jobb som jag kände att ja, kan bli det sista. För att det är liksom en sån. Alla vet vem Robert Gustafsson är. Det var en ganska dyr produktion. Det hängde ju lite grann på att det skulle bli bra. Om det inte blev bra så hade det blivit jättetråkigt. Men 100-åringen genererade första Oscars-nominering. Så det gick ju ganska bra, kan man väl säga. Sen efter det så blev ni nominerade då igen för Ove. Jag tänker att vi ska se klippet först som är för Oves sminkning. Och sen tänker jag att ni får lov att berätta lite grann när ni var, båda gångerna när ni har varit i Los Angeles, när ni har varit Oscars nominerade. Kan man bara fråga, hur lång tid tog den här sminkningen att göra? 2,5, tror jag. För er expertis är ju att vara karaktärssminkare, eller makeup designers numera. Kan ni berätta lite grann bara hur, för att ni har ju stått emot filmer som Star Trek och Suicide Squad nu senast, som då är någonting annat. Berätta lite varför ni tror att ni liksom kommer med i det här gänget med så extremt mycket muskler och finansiering. Ja, men alltså jag tror att det är just det där Oscars, det är någon amerikansk tävling. De är otroligt imponerade av karaktärsminkningar, lösdelsminkningar på en huvudrollsinnehavare.
Och just det där att de tycker att vi har någon slags finlir som liksom, att man får det att se så verkligt ut fast det ändå är lösdelar. Jag tror att det är det som är nyckeln till succén på något sätt. Liksom. Jag vet inte, det är väl kanske, jag tror att det är liksom det. Sen är det svårt, naturligtvis svårt att tävla. Det är svårt att tävla med de stora filmbolagen som har otroligt mycket pengar. Och det är också, alltså det är en otroligt svår tävling att vinna, för det är när det kommer, de nominerade röstar. Alltså det är heller inte så att man får ett telefonsamtal och så är det någon som säger hej, du har blivit nominerad till en Oscar. Alltså det går liksom inte till så, så att man blir inte tagit på sängen, utan man vet att man är med och tävlar. Men alltså jag tror att när man alla de olika grupperna röstar fram sina nominerade, så att fotograferna röstar på fotografer, maskörerna på maskörer, kostymörerna röstar på kostymörer, och så plockar man fram de som ska bli nominerade. När det sen kommer till att vinna så röstar alla på allt. Så att då ska jag då också, till exempel, och Love, i och med att vi är liksom members of the Academy, så ska vi rösta, jag ska rösta på best sound editing. Och jag vet inte vad sound editing är. Så att jag avstår att rösta i den kategorin. Men jag tror att det är många som tittar på de nominerade och så tänker de, ah, La La Land, bästa filmen. Chick, så röstar man på den. Och då hänger det naturligtvis på vilka grupper som är störst, och gruppen skådespelare är de som har flest representanter. Så det är de som har störst makt när det kommer till att vinna. Så det där är jättesvårt. Och det är också jättesvårt för att ju fler som har sett filmen, desto fler röster får man. Och det är liksom the 100-year-old man who climbed out the window and disappeared. Alltså folk bara, what is that movie? Det var ju också, man såg när de... när de läste upp nomineringarna det året, så var det, då var det först best makeup and hairstyling, och så sa de då Mad Max Fury Road, och alla applåderade. Då satt det ju hur många journalister som helst. Alla applåderade, och sen så kom The 100-year-old man. Då blev det helt tyst, och så bara ser man hur alla bara tar upp sina mobiltelefoner och bara börjar googla direkt. Ingen hade aning om vad det var för en film. Men nomineringarna, eller det, för att bli shortlistad, så är det ju en jury som, eller en kommitté kanske man ska säga, som är experter på hair and makeup. Och sen efter det så får man väl ett samtal, eller om du får ett brev där det säger att man ska inställa sig i Los Angeles en viss tidpunkt. Berätta lite grann bara om hur det var, vad det brevet säger och vad man gör när man kommer till Los Angeles som shortlistad i den här kategorin. Då är det ungefär som det här. Bara det att man, då har de väljer ut 7 filmer som har blivit shortlistade. Man kommer dit, man åker till Academy of Motion Arts, Motion Picture Arts and Science. De har liksom, och där finns en stor biograf. Så kommer man dit och sen så sitter man så här. Man har 5 minuter på sig. Alla de 7 utvalda sitter längst fram. Och sen sitter alla som är från The Academy som kan rösta, sitter och tittar på vad man säger. Och så har man man ska ha med sig ett klipp på 10 minuter som man visar. Det händer först, visar de ens klipp. Och sen så går man upp och så får man prata i 5 minuter om vad man har gjort. Och sen får publiken ställa frågor i 5 minuter. Och så gör alla 7 filmerna det. Sen röstar man och sen är det över. Hur nervösa var ni när ni gjorde det? Ja, men man kände väl lite sådär när man var där första gången, så kände man ändå, jag vet inte, jag pallar inte riktigt, vi behöver ju inte göra det här. Utan man kan ju också bara vända och skita i det. Alltså jag tycker att man var liksom nervös, men man visste ju inte heller vad man skulle göra. Andra året så var det ju så, nej, jag är med i en tävling, vi visste exakt vad som skulle hända. Det kändes som ungefär som att vara med i Let's Dance på något sätt. Alltså, några ska bort. Man vet liksom, jag är här, om inte jag gör bra ifrån mig på de här korta 5 minuterna, så är det hej då. Och så vet man också, efter första, eller första året man kom dit,
så känner man, ja, vad trevligt, man hejar på alla. Sen börjar man inse att alla hatar varandra. Ja. Och det är sådana otroliga, liksom, det är så mycket politik, så mycket konflikter. Så vet man liksom att det är dem, de är så här, vill verkligen, alltså man börjar lära sig hur folk röstar och tänker. För att det är som, ja, det är lite läskigt. Men det är också kniv i ryggen. Ja, lite. Ja, men sen är det ju också de som sitter där, då vet man vem som är de största maskarerna i världen. Och då, om de frågar en frågor, så vet man också att de visar alla andra vad de röstar på utan att säga någonting. Så om man får frågor av någon av dem, så då kan man ändå tänka så, ah, men det var ju ändå soft, för att nu de pushar lite för oss liksom. Så att, och det är sånt kommer man ju på efter ett tag, när man, eller efter ett tag, men alltså när man har varit där, man visste ju allt sånt andra året, då visste man exakt. För det är ju väldigt mycket handskakning, tänker jag, det är många personer man ska träffa. Träffade ni några personer där som ni tänker, de här kommer vilja jobba med oss i Hollywood? Ja, men alltså jag tror det är svårt, för att jag tror att det är också så att det finns ju otroligt mycket duktiga människor i USA. Och vill man jobba i USA, så måste man flytta till USA. Alltså då måste man bo där och vara verksam där. Jag tror liksom ingen skulle anställa oss i sin studio, för att nu är vi liksom på någon, då måste vi ha en egen studio. Eller, alltså det blir, jag tror att Om man vill jobba på amerikanska filmer, så måste man flytta till USA. Och då känns det bättre att jobba i Sverige i så fall, göra nedslag i USA, eller hur tänker ni där? Ja, men det är, ja, man gillar ju att jobba i Sverige. Det är inte samma hierarki, man har liksom direkt kontakt med regissören, man kan gå bort till vem som helst. Det blir liksom en kreativ process på ett annat sätt. Vi har hela tiden kontrollen över vårt jobb. Vi kan sitta med i efterarbetet, vi går ut och tittar. Kanske man måste gå in liksom och klina upp några kanter eller skarvar. Då är vi med i den processen. Om du jobbar för ett stort amerikanskt filmbolag, så kan det mycket väl vara så att du gör en sminkning. Och sen så bestämmer sig producenterna för att det här funkar inte så bra, vi gör allt digitalt istället. Då är det ingen som ringer och säger så, vi är jätteledsna, men vi har tagit bort er sminkning. Alltså, de äger alla rättigheter till allting. Det är liksom, det är så det funkar där. Och på något sätt så kanske det inte är så himla kul. Utan det man önskar istället är ju att svensk film får mer pengar. Så vi kan göra, alltså, större grejer och roligare jobb. Alltså, men att jobba här är ju, alltså, jättekul. Finns det någon, även då om man kanske inte ska jobba i Hollywood, om det finns det någon som, om den personen skulle höra av sig, så skulle ni ändå inte säga nej? För den vill vi verkligen jobba ihop med. Vadå, om Baz Luhrmann ringde så... Jag är på. Ja. Så. Sen är det ju, alltså, det finns ju en massa roliga man skulle jobba med. Ja, ja, alltså självklart så skulle man ju göra det. Men jag tror inte att målet är att jobba på de stora amerikanska filmerna. Kan ni ge några exempel på filmer som kanske är icke-svenska då, till exempel? Ni får gärna ge exempel på svenska filmer också, som ni liksom känner att det här är riktigt bra sminkning, eller det här är någonting som vi har inspirerats av. Alltså det har ju så mycket, vi är ju lika påverkade som Oscars, hela Oscarsjuryn. Mm. Alltså det blir ju ofta att det är en bra film eller någonting som man gillar, som man tycker. Men mycket Baz Luhrmann-grejer tycker vi är bra. Även om filmerna kanske inte alltid är superbra, så är det härligt. Benjamin Button, både du och jag, båda toppen. Sen är sminkningarna inte helt optimalt, men det är liksom mycket bra också. Men det handlar ju också på något sätt om att köpa historien. Ja. Det handlar inte bara om det vi gör. Därför att om Robert inte hade kunnat agera så pass bra som han ändå är på att göra gamla gubbar, för det är typ hans grej liksom, då hade man inte köpt sminket på samma sätt. Så att vi har ju också haft en otrolig tur med de grejerna som vi har gjort liksom.
För hade skådisen inte funkat eller filmen inte funkat, så funkar inte heller sminket. Och det ser man ju ganska ofta, alltså dåliga rollprestationer på amerikanska filmer. Ja, gud, som ja. Gör att det blir jättedåligt. Ja. Faktiskt. Vågar jag fråga om ett exempel? Ett dåligt exempel. Ja, men det finns ju vad heter den? J. Edgar till exempel. Funkar inte. Det funkar inte alls. Det är både har med sminket att göra, men specifikt är någon biroll där som spelas av Armie Hammer, tror jag. Ja. Han spelar extremt dåligt. Alltså det är som ett skämt. Då tänker man direkt att det är sminket. Sminket är inte heller bra, men... Det är en kombo. Ja. Men skulle ni liksom, om ni tänker att något inte funkar, säger, skulle ni kunna tänka nej till ett jobb då? För att tänka, men det här, den här J. Edgar kommer inte... Det kommer inte gå. Skulle man, om det skulle vara i Sverige till exempel? Oh ja. Lätt. Ja. Alltså jag tror att man värderar, vad har vi för förutsättningar? Vad kan man göra av det här? Sen tänker man att man kan inte tänka, vi kan ju inte styra innehållet i filmen. Det är inte så att vi sitter och läser manus och säger så, jag tror inte det här blir så bra. Alltså, utan vi kollar utifrån vårt perspektiv. Vem är skådisen? Vad är det man vill att... Vad ska liksom vara illusionen av det vi ska göra? Vad är förutsättningarna? Och sen om man märker att nej, den här skådelsen, det här kommer aldrig gå. Nej, då känner man, nej tack, ring någon annan. Mm. Så ni har ändå valmöjligheten till att kunna säga nej? Det är klart, alla måste ju tjäna pengar. Och det måste ju vi också göra. Så att, men jag tror att man kanske undviker jobb som ändå har, där man bara känner att nej, det här kommer aldrig gå. Det får heller bli, kan vi ha en knäckebröd? Men med tanke på dem, ja, om man kollar på IMDb så ser man era tre kommande filmer som inte känns som små kaviar- och knäckebrödsrullar i alla fall. Ni har Euphoria av Lisa Langset, det är Tårtgeneralen av Filip och Fredrik, och sen är det The House That Jack Built av Lars von Trier. Kan ni berätta lite grann om arbetet med till exempel Tårtgeneralen? Då skulle vi göra, först skulle vi göra Robert Gustafsson som skulle spela den huvudrollen. Då gjorde vi alla, vi tillverkade alla delarna, vi gjorde provsminkning, vi provfilmade. Och han hade ju väldigt bra förutsättningar att spela den karaktären. Sen hoppade Robert tyvärr av. Så att då skulle vi inte göra Robert Gustafsson längre. Och då kom det några andra skådisar som skulle göra rollen. Så skulle vi liksom, sen helt plötsligt så hoppade de också av. Och sen till slut så landade det på Mikael Persbrandt. Vilket man också kände då kanske. Om man inte hade varit inne i filmen så kanske man hade känt Persbrandt, svårt. Det var lite för sent. Det var lite sent då för att bara säga så, nej Persbrandt, nej vi vill inte längre. Utan då var det mer, okej, det är bra att göra det. Han är ju svår att göra lösdelssminkning, eller sminkningar överhuvudtaget. För att jag har aldrig sett något lysande exempel på Persbrandt i smink som funkar. Utan man, det blir hela tiden lite fniss på grejerna som är gjorda till honom. Så att, och då var det liksom, vi skulle få honom att likna en person som har levt, och han hade inte rätta förutsättningarna. Men sen så gjorde Love en skiss på det, och sen kände man ändå att det här kan ändå gå. Så att det gjorde vi, nu är det gjort och det blev ändå ganska fint. Det blev väldigt bra. Ja, det blev jättebra. När vi pratade innan så sa ni att ni var väldigt stolta över den. Okej, ni får sticka ut hakan. Nej, men det blev bra. Det var ju svårt. Det var en utmaning för att det var, alltså, Mikael Persbrandt är 2 meter lång. Hasse P som man ska spela över kanske. Han har varit 1,70, liten fanig kille. Med mustasch. Det är också sånt. Det känns ju jobbigt med Mikael Persbrandt, sätta lös mustasch, sätta peruk på. Man tänker genast på andra saker som görs. Och sen blir det lite jobbigt. Vi får tänka på hur ska vi klara oss ur det här med hedern och behåll.
Men så gjorde vi en sminkning som ändå har ganska mycket lösa delar. Både peruk och mustasch och ögonbryn, tänder. Men det är allt, han har allt möjligt. Öron. Jag tänkte bara höra också, när ni gjorde till exempel tårtan, vem jobbar ni närmast med i övriga teamet när ni är liksom på set eller när ni är med i planering? Alltså vi jobbar ju närmast med typ Ingrid, med regissören och kostymören Ingrid som sitter där borta. Hej hej! Som gör kläderna. Jag tror att det är liksom skådis, regi, kostym och mask. Mindre med scenograf eller ja, det är liksom det är mer kläderna som ska funka i rummet, alltså vi har mindre med det att göra på något sätt, det blir liksom en helhet som presenteras. Och sen på inspelningen jobbar vi med fotografen väldigt mycket också. Ja, det gör vi. Fast det är mer såhär, vad fan håller du på med? Så varför filmar du här? Bakom örat. Alla skarvar går ihop i ett kluster. Vad är det för intressant? Det finns inget intressant. Du filmar inte någon annan skådespelare så. Varför filmar du bara sminkning så? Men det är också det är, fotografer i Sverige är inte jättevana att filma såna här saker. Men nu börjar ju en del få lite rutin på det. Vilket är intressant. För varje film ni gör får de mer rutin, eller? men ni gör ju även saker för teater. Visst är det så att ni gör någonting som, eller hur ser det ut? Ja, nu gör jag någonting. Så vi blev inlurade på för länge sedan. Teater är så konstigt. Jag vet att det finns folk här som jobbar med teater. Men de säger ju så här, vad gör du om 2 år? Jag vet inte. Jag kanske inte lever. Alltså det är så konstig fråga. Filmer är ju mer så att man vet kanske vad man gör om en månad eller 2. Och så planerar man. För vi vet ju inte vad vi gör om en månad. Nej. Får ni berätta någonting om det som ni har arbetat med nu? Men nu har vi väl gjort... Teater, tatuerade änkan. Som är Björn Kjellman som frågade om vi kunde hjälpa honom. För nästan 2 år sedan. Och sa vi, det kan vi göra. Och sen, nu står vi här. Men är det 5 olika? Han är 5 olika typer. Och sen är det byten som är typ 40 sekunder. Och han ska se helt annorlunda. Så det är ganska så. Ja, men det var ju också ett komplicerat på det sättet att han vill gärna ha lösdelar, men det finns ju inte en... Alltså det finns limma. Det går inte. Så hur ska vi få på honom de olika lösdelarna alltså han är liksom utan och limma? Alltså att det är liksom... Han är en gammal skallig gubbe ena och sen en minut senare på scenen så är han en tjock, skäckig gubbe. Liksom. Utan lim? Utan lim överhuvudtaget. Jag tänkte om det är någon som har en fråga så vilket som vinkning så här 5 minuter så tänkte jag ni kanske kan stanna kvar en liten stund efteråt också och visa upp de här som är här. Men jag tänkte om det är någon som har en fråga från publiken så får ni hemskt gärna lov att ställa den nu. Ja. Den var här borta först kanske där mikrofonen. Ja, ni pratar om klimatet eller klimatet så att säga i Sverige jämfört med USA. Då vill jag fråga dig som jobbar med Skyfall. Ser du någon skillnad mellan Sverige och England? Eller är vi mer lika än i Sverige och USA? Vi är inte alls lika. Vad är det som skiljer? England är mer som USA. Det är liksom en otroligt stor apparat. I Sverige måste du hela tiden ha så mycket mer ansvar på vad du... Alltså, när vi gör saker så har vi liksom koll. Vi sätter sminktiderna, vi gör... Se till att skådespelarna sitter i stolen den tiden. Vi tar ut personen på plats, vi följer med på plats. På Skyfall, till exempel, om vi tar det exemplet, så har vi en first AD, vi har en second AD, vi har en third AD. Alltså regiassistent som hela tiden har koll på vart man är, vart skådespelarna är. Allting är så uppstyrt. Det är så många fler yrkesfunktioner på en sån produktion. Vilket gör att man kan såsa runt ganska mycket. Vilket jag ibland
det är väldigt skönt ibland om man har mycket att tänka på, att det är folk som har hand om alla de bitarna. Samtidigt blir det en distans på ett sätt. Alltså, till exempel Skyfall kunde jag var på plats, tror jag, 18-20 inspelningsdagar. Jobbade kanske 7 av dem. Ofta åker man bara dit. Det kanske händer idag. Jaha. Då sitter man där och liksom surfar på mobilen i en sminktrailer. Och sen 12 timmar senare så, nej, det blev inget idag. Okay. Alltså, det är liksom det är ganska ineffektivt sätt att jobba på, kan jag tycka. Men å andra sidan så har de så otroligt många fler dagar. Och de lägger ju så mycket mer tid på varje scen, så att det blir ju mer det blir bättre på ett sätt, men det är lite tråkigare att jobba på det sättet, för du är inte involverad på samma sätt. Har du någon chans att säga stopp, jag är inte nöjd där, kan vi om den här scenen? Så här, eller så är det så många led emellan, det finns inte en chans. Det finns inte en chans, nej. Utan det är liksom, ja, klart, ja, så, alltså, det finns inte en chans alltså, på en sån. Okay. Men jag är rätt, eller både Eva och jag är rätt bra på att alltså, jag är mycket jobbigare på en engelsk inspelning än vad de är van vid. Jag hänger på, jag fixar in i det sista. Och i, om man kollar på utomlands så är de ofta så här, så gör de sitt och sen vågar de inte gå in och justera. För att det är så pass hierarkiskt liksom. Men alltså jag kanske skiter i det. Jag alltså på Skyfall så hade jag, man får inte fota till exempel. Men jag har en kamera, alltså en systemkamera som stillbildsfotografen har, ungefär lika stor och går och fotar. Och ingen riktigt vågar säga för det är så oväntat. Alltså, om jag går fram och fotar någonting på Daniel Craig så är det ingen som vågar säga något. De tror att jag har rätt att göra det, fast det har jag. Men jag tar med den. För det är viktigt, för jag vill kunna veta hur såg det här ut. Alltså, jag vill inte ta en bild med min mobilkamera, vilket heller inte tillåtet. Alltså, jag måste kunna sköta mitt jobb också. Jag måste kunna fota det jag ska göra och för att sen om 2 veckor kunna göra samma sak i Turkiet när vi spelar in där. Någon mer för att det här? Ja, jag bara undrade, det är några här från teatern, för jag var bara nyfiken på slutet av den där historien. Så du får jättegärna. Ja. Nyfiken på slutet av historien om den tatuerade änkan, vi som är från teatern här. Mm. Hur sker detta och hur gör man de där snabba bytena? Allting är gjort på... Peruker sitter på vakuumformade plastgrejer, floppar, på björn. Så allting går på som massor. När den är tjock så är det, sitter med magnet. Allting är liksom, det är jättesnabba, enkla grejer. Det ser inte jättebra ut nära, men det funkar på scenen faktiskt. Tack. Någon mer fråga? Ja. Ja, jag undrar lite grann hur länge håller en sån här mask i hårt väder eller om det är varmt eller kallt, och också i så fall, görs det digitala retuscheringar eller hur arbetar ni med det? Den håller hela dagen. Alltså det håller ganska så bra. Det blir, ja. Ja, alltså man kan också säga att den sekund personen går ut ur där vi sminkar så börjar den. Ja, alltså så är det ju på något sätt. Men alltså, man kan ju lätt, men egentligen så borde man göra de närbilderna, borde man liksom ta först på dem, för då är det bäst, och inte sist på dem. Det händer aldrig och det kommer aldrig hända. Så att, men det håller ju hela dagen liksom. Men sen, ja, alltså man går in och gör, det är helt omöjligt när man har, vi är ändå helt sjukt på plats. Alltså man är där hela tiden, så fort någon ska äta så är man bara, nej, måste jag suga ur? Alltså man är liksom på skådisarna hela tiden. Och försöker, vi har brukar få ut på plats om det går, egna monitors så att vi kan kolla hela tiden. Alltså vi håller på med de här sminkningarna in i det sista liksom. Och om man märker att någonting funkar inte, vi måste förbättra det. Men självklart, det funkar inte i alla inställningar. Där är några dagar som blir sämre. Och då måste man gå in och justera lite digitalt. Är ni med i så fall? Ja. Ja.
Vilket också är bra för att till exempel nu på 101-åringen så var det vid något tillfälle där man behövde justera en kant och sen så gjorde man det på chimney och sen skickade de tillbaka när de hade gjort justeringarna och då har de tagit bort en massa saker som man kände nej, nu har de liksom tagit bort för mycket. Så då kan vi gå tillbaka och säga nej, det var inte där det var fel utan det var just det specifikt den här kanten eller skarven. Precis, och sådana saker det var, ja, men, som på 101-åringen så var det, då hade Robert smörjt in sig med någon konstig kräm på morgonen som inte vi visste om. Liksom, för att han hade något, ja alltså det var ju liksom långa dagar, han, då hade han tagit någon kortisonkräm som han tyckte var toppen att smälta in och det gjorde att alltså, allting började liksom bara lossa underifrån. Och när han hade precis blivit färdigsminkad så var han jättehungrig och så tog han en baguette. Så, då liksom sprack allting här. Och sen försökte man fixa det under dagen men det, liksom, det var som en limpa på såpa liksom. Det bara det gick inte. Det var helt omöjligt. Alltså, det var fruktansvärt. Mm. Men det blir ju också då, det blir, man försöker ju alltså, vara så, för att det blir ändå en strid med producenterna med varje sak som man ska göra, för det kostar ju otroligt mycket pengar. Så att man försöker ju göra så mycket som man kan på plats, men just i det där fallet så, nej, tyvärr, vi måste gå in och göra det. Det funkar i alla fall i de flesta av de bilderna, men sen var det väl någon bild när det inte funkar. Liksom. Mm, alltså när man kanske lägger så här. Ja. Så bara, nej, vi måste göra någonting. Och då gör man det. Men då är det ofta så gör vi då, när vi ser det, vi tittar, vi försöker hela tiden vara med redan från dag ett på inspelning. Ibland klipper de parallellt. Så lyckas vi i de flesta fallen få det klippta materialet som egentligen bara regissören och producenterna har tillgång till. Och sitter vi och tittar på det varje. Då är vi först en 16 timmars dag och sen går vi hem och sen tittar vi igenom allting som filmats dagen innan och det som är klippt. Här. Nu är tiden tyvärr ute men så jag tänkte jag ställa två snabba korta frågor. Kommer ni göra någon kvinna äldre snart, tror ni? Alltså det hade varit jätteroligt. Om det är väldigt få kvinnor som man har gjort äldre. Så att om det skulle dyka upp så skulle vi tycka att det var toppen. En riktig utmaning. Mm. Och det ska ju komma en ny, eller vad heter det, en amerikansk version av 100-åringen. Mm. Har ni fått något samtal därifrån än? Nej. Och vi kan väl säga ja. Lycka till. Famous last words. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Vi är superglada att ha haft det här. Och ni stannar kvar lite grann kanske så folk kan få ställa några frågor.